som är under arbete och ska dela ut Gunnar och Lili Perssons stipendium. Det är ett stipendium åt, ett uppmuntrande stipendium åt utövande konstnärer. Och Paulina, du får stipendiet år 2020. Paulina Pieteles målningar handlar om ljus och rum, färg och form och om speglingar och reflektioner. Under sina nattliga promenader hittar hon sina motiv som hon fotograferar. Det kan exempelvis vara upplysta skyltfönster i staden eller hus som gömmer sig bakom buskar och träd på landsbygden. Fotografierna fungerar som förlagor till målningarna, men genom manipulation leker Pietele med bildrummet och hon skruvar fram en extrem färgskala. Något som har blivit ett signum i hennes måleri. Denna manipulering av motivet i kombination med de uppskruvade färgerna och speglingarna ger Pieteles målningar en känsla av overklighet. Bilden existerar i flera lager på samma gång. Som betraktare blir man fascinerad, inte bara av den tekniska skickligheten utan också av ljuset, färgerna och motivets kontrasterande komponenter. Paulina, det är en ära att få dela ut 50 000 kronor till tack dig. Tack så mycket. Varsågod. Välförtjänat. Tack så mycket. Tack. Tack ska du ha. Tack så mycket för Gunnar och Lili Perssons stiftelse. Det betyder väldigt mycket.